Hej på er och hjärtligt välkommen till kursen SUV 100, eller som vi säger, spelutveckling i 3D. Jag heter Christian Olsson och tillsammans med min kära kollega Leo Lagervall kommer vi att göra det bästa vi kan för att du ska lära dig så mycket som möjligt på den här kursen. Målet i den här kursen, spelutveckling i 3D, är att du ska lära dig att göra spel i 3D. Vi ska lära dig det här mångfacetterade som finns i naturen i att göra 3D-spel. Att skapandet av 3D-spel är mångfacetterat, det kan man då förstå. Det är alla typer av intryck som vi försöker att trigga igång så mycket vi kan. Det här är en introduktionskurs till att göra just spel i 3D. Att förstå det mångfacetterade i att göra spel idag. Innehållet i kursen, tre saker. Vi kommer att gå igenom 3D-grafik och olika saker man använder 3D-grafik till. Vi kommer att se grundläggande hur man gör för att ta fram spel gjorda i 2D och i 3D. Och vi kommer att hantera lite kollisioner. Kollisionshantering är någonting som ingår naturligt i ett spel. Och kollisionshantering, det löser vi med hjälp av programmering. Det här är absolut ingen programmeringskurs, så ni är helt med på det. Jag försöker att liksom dölja ner eller tona ner faktumet att vi faktiskt använder oss av en del programmering. Men programmering blir det i alla fall lite grann, men det är långt ifrån det som är fokuset på den här kursen. Tänk er själva om vi har en bil till exempel som kör in i en vägg. Vad ska då hända? Ska väggen gå sönder eller ska bilen gå sönder? Eller om vi är ute och plockar svamp i skogen eller letar efter svamp. Om vi ser en svamp och vi kommer nära svampen och tar svampen, då behöver vi ju på något sätt räkna upp att vi har tagit en svamp och vi behöver ta bort svampen ifrån vår scen. Så sånt där gör vi med programmering. Men som sagt, det är ganska lite programmering. Vi har verktyg idag där vi kan göra spelen utan att behöva programmera så mycket. Litteraturen i kursen är den här boken. Casey Hardman har gjort en bok som heter Game Programming with Unity and C#. Det är den boken som jag använder i kursen. Ni måste nödvändigtvis inte springa till bokhandeln och köpa den här boken direkt, för vi kommer definitivt inte att följa boken slaviskt genom kursen. Materialet på kursen utgörs av föreläsningsfilmer och lite annat smått och gott som vi kommer att lägga upp här på Canvas-sidan. Boken är en bra bredvid läsning så att säga, men vi kommer inte att följa boken direkt slaviskt från kapitel till kapitel för att göra den här kursen. Men det är bra att veta att det finns en bok och många, däribland mig, gillar att bläddra i böcker, så det finns en bok som man kan använda sig av. Tittar man i litteraturlistan så kan man få ISBN-nummer och sånt där för att verkligen kunna hitta den här boken. Kursen i sig består av 8 stycken moduler och jag tänkte väl snabbt i alla fall nämna vad som kommer att gå oss igenom i den här kursen. Första modulen, Unity 3D, en guidad tur. Unity heter programvaran som vi kommer att använda för att göra våra spel. Och i den första modulen så kommer vi att ta en liten rundtur i Unity och se hur det funkar. Andra modulen, där kommer jag att skapa ett litet enkelt brädspel. Och det är även det här spelet som är den första inlämningen i kursen. Så då kan ni lätt hänga med och göra som jag gör. Så vidare, jag inte gör tokigt. Och så gör ni helt enkelt det som jag gör och så lämnar in det. Och det är det som är den första inlämningen i kursen. Ett enkelt spel ska vi göra. Som även om det är enkelt så innehåller det väldigt många av de sakerna som spel innehåller. Oavsett hur stora de är. Vi har
grafiska komponenter, vi har en tydlig spelplan, vi har en idé med vårt spel och så vidare och så vidare. Så ljudeffekter och grejer kan man lägga på där också. Ja. Tredje, då ska vi skapa objekt i Maya eller Blender. Det är en föreläsning som, eller en modul som handlar om hur man gör 3D-modeller av saker och ting. Jag är så där på 3D, däremot så är min kära kollega Leo ohyggligt duktig på 3D. Så den modulen kommer Leo att ha hand om. Nummer 4, då är det jag och jag har en modul som jag kallar för Skapa scenen. I den här så kommer jag att göra terränger av olika slag. Jag kommer att måla träd och gräs och visa hur man gör sådana saker. Jag kommer även att importera så kallade assets. Det finns någonting i Unity som heter Asset Store som är färdiga komponenter som man kan dra in i sitt spel och använda sig av. En del komponenter kostar jättemycket pengar, en del kostar lite pengar och en del är gratis. Vi kommer att använda gratis saker genom kursen. Efter det så kommer en modul med lite 2D-saker. Unity är ett program som kan göra 2D-spel och 3D-spel. Och det kommer en modul som handlar om 2D-sakerna i Unity. Jag kommer att göra en liten Super Mario-klon i den där modulen. Efter det har det blivit dags för modul nummer 6 och då är det 3D-tekniker i Unity som står på tapeten. Vi ska titta på de olika verktyg man kan använda sig av i 3D för att skapa saker. Nummer 7, specialeffekter. Vi kommer att titta lite grann på det partikelsystem som finns i Unity, det vill säga möjligheten att från en punkt generera partiklar. Och för de av er som har hört talas om partikelsystem så vet ni det att man kan generera partiklar och de här partiklarna kan vara precis vad som helst. Vi använder partikelsystem för att göra eld och rök och alla såna här saker som genererar partiklar. Modul nummer 8 blir den avslutande modulen i kursen och då är det återigen min kära kollega Leo som kommer att prata om hur man animerar saker i Maya och i Blender. Så där, det är de 8 modulerna som vi tänkte servera eder i den här kursen. Och som sagt, vi har gjort allt vad vi kan för att göra bra material. Jag hoppas att ni känner att det blir bra saker som ni lär er. Det är de 8 vanliga modulerna så att säga. Men utöver det här så har jag spelat in massvis med extra filmer och småfilmer. Lite som DVD-bonus, ni vet sådär va? Så jag har gjort massvis med småfilmer som förklarar något specifikt, till exempel hur gör jag för att bygga vägar med Easy Roads till exempel? Eller hur kan jag byta scener? Eller hur kan jag göra en FPS-counter och sådana där saker? Så jag har gjort massa små filmer om vad som man säger handfasta saker. Om det är som så, för som sagt så blir det lite grann av programmering. Om det är någon som vill fördjupa sig lite grann inom programmering. Inget krav för den här kursen, men om man vill lära sig lite mer om olika saker man kan göra i programmering så har jag gjort en liten minikompiskurs till den här som jag kallar för, ja, undrar om inte det var programmering i C-sharp eller något liknande. Den ligger också under modulerna i kursen. Där ligger det en programmering med C-sharp med hur man gör massvis med olika saker i C-sharp. Så är det någon som har lust att lära sig lite mer om programmering eller har stött på något problem och funderar hur man gör en selektor eller hur man gör en loop eller någonting sånt där i C-sharp, så finns det lite material och sånt också om man vill gräva lite djupare. Det är inget krav som sagt, men det är kul att ha liksom. Så där. Det var det om materialet i kursen. Sedan så ska ju ni göra saker också. I den här kursen så är det 3 stycken inlämningsuppgifter. Det är en uppgift utöver som handlar om att göra en inlämningsuppgift i 3D. Men om vi börjar med den första uppgiften. Så den första uppgiften, det är den som jag kommer att göra
i en modul också. Och modul nummer 2 om jag inte minns fel. Roll a Ball heter det spelet och det är den första inlämningen ni ska göra. Jag tänkte bara för att ge er en liten hint om ungefär hur det kan se ut när man är klar med den. Sen kan man ju bygga ut det här något alldeles vansinnigt såklart. Men om vi kikar här så ungefär så här kan det se ut i alla fall. Går rätt bra, va? Ja, ungefär på det där sättet ser den här första inlämningsuppgiften ut som heter Rollerball. Efter den där så kommer en inlämningsuppgift i 3D. Det är Leo som kommer att spesa vad ni för någonting som ni ska göra. Men Leo kommer att komma ut med en uppgift där det är en 3D-sak som ni ska göra. En 3D-modell som ska göras. Och mer om alla uppgifterna kan man se uppe på Canva-sidan där ungefär, där det står om uppgifter i kursen. Så där finns alla uppgifterna. Så där, det var Rollerball inlämning 1 och Leos 3D-uppgift. Efter det ska vi göra ett spel i 2D som heter, jag kallar det för Bouncing Ball. Och det ser ut ungefär på det här sättet. Ja, där flyger vi runt och som ni såg där så är jag en spelare som likt Flappy Birds eller någonting sånt där, kopter eller vad man vill kalla det. Jag flyger igenom och så är det såna här som rör sig mot mig och jag ska flyga igenom där. Och det är det som är det andra spelet, den andra i kursen, den här Bouncing Ball. Och det leder oss fram till grand finale på kursen. Vi ska göra ett bilspel, jag kallar det för Car Race. Och i det här bilspelet, där kan vi lägga in massvis med saker som vi hittar i Asset Store. Vi kan gärna ha gjort någon inlämningsuppgift i 3D som en liten propp som vi kan lägga in i våran scen och använda helt enkelt i scenen. Car Race-spelet ser ut ungefär på det här sättet. Eller ska jag inte säga att det ser ut på det här sättet. Ja, det här är en version i alla fall som jag har gjort. Bara ett exempel på hur ett bilspel skulle kunna tänkas se ut. I den här uppgiften så kommer vi att importera massa assets och grejer från Asset Store och baka in i vårat spel. Programmeringsmässigt, för jag vet att det är en del som undrar det. I den första uppgiften, där är det lite kod. Och den koden som är den... Det är ju bara att hänga med vad jag gör så kan man göra samma sak och så funkar det liksom. Så där är inte mycket kod att skriva och dessutom så kommer jag att göra det samtidigt så att man får lite hjälp därifrån också. Den andra uppgiften, Bouncing Ball, där är det lite mer kodning och där har jag gjort lite extra filmer och i extra filmerna och i de vanliga filmerna så visar jag kanske framförallt hur man gör för att söka hjälp själv. Det är ju mer intressant för då får man lära sig dels det som jag går igenom och dels saker som jag inte går igenom. Hur gör man för att ta reda på hur man gör saker och ting? Den tredje inlärningsuppgiften, det här bilspelet, där kan det bli så att det blir ingen kod överhuvudtaget som ni gör och det kan bli att ni skriver lite och det skriver ni in om ni vill så kan ni göra mycket kod också. Ni väljer själv hur mycket ni vill helt enkelt göra där. Vad är det för effekter som ni är ute efter? En sak som vi kan säga rakt upp och ner om alla inlämningsuppgifter oavsett vilken det är att det finns några grundkrav det här ska spelet göra eller
det här ska funka så att säga. Utöver det så finns det, man kan kalla det för extra grejer eller någonting sånt där. Det här är bara tips, lite saker som man skulle kunna bygga ut spelet med. Till exempel rollbollspelet där, om ni kommer ihåg det, så man kan ju bygga ut det där spelet. Kanske kan vi ha en bana som är mer spännande än bara en platta. Kanske kan vi ha en bana i fler nivåer. Istället för den här platta grafiska känslan så kanske vi vill ha lite mer, vad ska man säga, levande saker. Vi kanske vill göra en djungelbana där man rullar ett klot runt i djungeln för att hitta saker. Jag lämnar väldigt mycket fria tyglar så att säga för vad ni gör i inlämningarna. Jag har en del grundkrav över saker och ting som ska funka så att säga. En liten idé på vad spelet kan göra. Men utöver det så vill jag ogärna stoppa eran kreativa process. Utifrån den här beskrivningen som finns så kan man då göra väldigt, väldigt olika spel. Och det tycker jag är betydligt roligare än att få in 48 stycken exakt likadana spel. Så, låt er kreativa sida komma fram och se hur mycket komponenter, hur kul spel ni kan göra. Det handlar ju till mångt och mycket om att göra bra spel. Det är en del av det här mångfacetterade som spelutveckling handlar om. Så att kunna se skillnaden, vad är det som gör ett spel bra och vad är det som gör det dåligt, det är en av de sakerna som jag hoppas att ni blir bättre på i den här kursen. Om ni spelar ett spel och stänger av ljudet, då märker ni tydligt vilken jätteskillnad som ljudeffekter och sånt där gör på ett spel. Så var inte rädda för att lägga in ljudeffekter, lite bakgrundsmusik, lite ljud när man krockar med något eller när man tar någonting eller sådär. Ljudeffekter är jätteviktiga i ett spel. Sen tänkte jag prata lite grann om betyg på kursen också, för det finns ju kanske så att någon vill ha det också. I kursen så är det 4 inlärningsuppgifter, det är 3 stycken spel och en tredje uppgift. De här spelen som ni lämnar in, de här 3 spelen, de kan man få G eller VG på. Kan faktiskt tänka mig ett U också om man inte har gjort det som om det inte funkar helt enkelt. Men U, G och VG kan man få på de 3 spelen. Tredje uppgiften, den ska bara vara G, den kan man bara få G på så att säga. Så det är 4 inlämningsuppgifter och de här 3 spelen som vi ska göra, de kan man få VG på också. Och man får VG totalt på kursen om 2 av dessa 3 spel är VG. Så säg att du lämnar in rollerbollspelet och du får G på rollerbollspelet. Och sen lämnar du in inlämningsuppgiften som du får G på. Och sen så tycker du att det här verkar kul, så när det är dags att lämna in Bouncing Ball-spelet så gör du ett jättebra spel och får VG på den. Och sen så gör du avslutningsvis Car Race-spelet och så blir det jättebra och så får du VG på den också. Då har du 2 spel som är VG och ett spel som är G. Så då är det bara att inkassera ett VG på kursen. Hur får man då ett VG? Vi har en del extra uppgifter. Om man gör de extra uppgifterna har man troligen kommit en bit på vägen att göra ett bra spel, ett bättre spel. Man har visat på en större uppfinningsrikedom och man har visat att man behärskar uppgiften lite mer än om man bara gör de grundläggande grejerna. Så om spelet är av bättre art, om det är högre verkshöjd på eran inlämning, då blir det VG på uppgiften. Det kan låta lite luddigt, men jag lovar er att om ni låter en kompis testa ert spel så kan nog faktiskt kompisen också
hålla med om att den här håller G-nivå eller den här håller VG-nivå. Så för att göra bra spel så kan man ju sällan göra det själv. Prata med kompisar och låt kompisar testa spelen och komma med feedback. Och är det feedback som låter vettig så implementerar den feedbacken eller förändrar den feedbacken. Så låt gärna kompisar testa era alster, för på det sättet så blir det bättre slutprodukt av det hela. I den här kursen så kommer vi höra och häpna att använda oss av en del programvaror. Vi kommer att använda oss av Unity först och främst, det är där vi gör spelen. Vi kommer att göra en hel del saker i 3D, eller vissa saker kommer vi att göra i 3D. Och förr i världen så använde vi på den här kursen Blender för att göra våra 3D-objekt. En del använde Maya. Och sen allt eftersom åren har gått, för jag har ändå haft den här kursen några år nu. Nu för tiden så är det mer fokus på 3D-programmet Maya i den här kursen. Leo kommer gå igenom hur man gör saker både i Maya och i Blender. Men det är som sagt fokus på Maya i den här kursen. Anledningen till detta är att för något år sedan tror jag det var, så... Eller det kan ha varit mer, ja skitsamma. Så blev det i alla fall möjligt att få en studentlicens på Maya, som annars är en liten smådyr historia. Som studenter här så får ni en licens utav Maya som är giltig i 3 år. Och det där är ju ett tillfälle som vore dumt att missa. Maya är ett fantastiskt program som nästan alla 3D-animatörer använder sig av. Det är definitivt standardprogram för att göra 3D-saker, så om ni har grejat med Maya hela livet, då kan man kanske köra Blender för att lära sig något nytt. Och om man kört med Blender hela livet, ja, då är det bra läge att köra Maya på den här kursen och lära sig även det där. Så, Maya och Blender är de programmen som man använder för att göra 3D-saker. Kan nämnas det att när jag rättar uppgifter och sådär, så bryr jag mig inte ett skvatt om i spelen så att säga om ni har använt Blender eller Maya för att göra era props. Det bryr jag mig inte alls om. Jag är bara intresserad av att det blir bra. Så ni kan fritt välja vilket 3D-program som ni vill använda. Någon 3D-program. Nästa grej som vi vill använda är ju att göra en del grafiska 2D-saker så att säga. Lite gubbar och helikoptrar och lite texturer, vad vet jag. Vi använder i kursen GIMP. Jag kommer att gå igenom hur man gör saker och ting i GIMP, därför att GIMP är ett fritt program. Och skulle det vara så att man har en licens på Photoshop och kanske känner sig mer bekant i Photoshop, ja, gör det i Photoshop då. Så ni är även på 2D-grafiken. Där kan ni välja om ni vill använda GIMP eller Photoshop eller något annat. Ni kanske, det finns ju massvis med olika grafikprogram som man kan tänkas använda, och ni får välja ett grafikprogram helt enkelt. Det ni tycker är bäst om. Eller om ni vill lära er något nytt, så ta det som ni tycker näst bäst om. Återigen, jag bryr mig inte om huruvida pixlarna har blivit ditmålade i GIMP eller Photoshop eller något annat. En annan grej som hör naturligtvis spel till är ljud, och ljud gör vi lämpligen i Audacity. Audacity är ett fantastiskt program för att göra ljudeffekter och redigera ljudeffekter och så vidare i. Lite Photoshop fast för ljud kan man säga. Det finns andra grafikprogram också, och är det något annat man vill använda sig av så kör på det. En sak som jag har varit lite noga med är att det inte ska ingå några program i kursen som kostar någonting. Unity är gratis att använda. Maya är gratis för studenter. Blender är fritt att använda. GIMP är fritt att använda. Och Audacity är fritt att använda. Så inga programvaror, trots att det är några stycken, inga programvaror kostar någonting. Det är viktigt tycker jag. Så där. Ni kommer att installera Unity och köra på. Jag vill redan nu säga
att Unity kommer i nya versioner nästan för ofta. Det kommer jättenya eller det kommer nya versioner av Unity hela tiden. När jag går igenom någonting, när jag visar hur man gör någonting, så gör jag det i den senaste Unity-versionen när jag spelade in det. Men om vi bara tar på ett halvår så har det kommit flera stycken nyheter i Unity. Senaste månaderna har det kommit flera nyheter i Unity. Bland annat så har det äntligen tillkommit möjligheten att ha mörkt gränssnitt i Unity, någonting som jag har saknat länge i den gratisversionen. Nu har jag inte spelat in alla filmerna i förra veckan, så det kan mycket väl hända att jag spelar alltid in med, i och för sig jag gillar det ljusa gränssnittet också, men bara så ni är med på att allting som finns på det inspelade materialet måste nödvändigtvis inte se ut exakt som det gör i den Unityn som du sitter framför. Nu brukar jag spela in rätt så flitigt med material i den här kursen. Och många gånger har jag fått spela in helt nytt, eftersom veckan före en modul skulle gå live så har någon bytt någonting. De har bytat hur saker och ting placeras och så vidare. Så nya versioner kommer ut av Unity hela tiden. När ni kör kursen, ladda alltid hem den senaste versionen av Unity. Den senaste stabila versionen av Unity, det är den ni vill använda av. Inga futuristiska beta-versioner och alfa-versioner och inga gamla versioner heller. Ta den som är latest stable när ni kommer så pass långt fram. Det kommer jag visa hur man gör också. Och bara så är ni med på det att det måste inte alltid se ut precis på skärmen som det gör i filmen så att säga. Men ni är med på det. När ni börjar jobba med det här och börjar göra spel så kommer ni troligtvis att hamna i en situation där det kommer en ny version av Unity även när ni jobbar. Så det är liksom, det är bara att vänja sig helt enkelt. Så där, vad ska vi säga mer? Jo, vi kommer att ha handledningar på kursen och vi kommer att ha ett forum. Någon gång så kommer man att vilja bolla saker med någon. Man kommer att vilja ställa lite frågor och sånt där. Frågor och sånt där, det kan man gärna använda forumet, det här diskussionsforumet här på Canvas återigen, för att ställa frågor och prata om saker och ting. Dessutom så kommer vi att ha klasshäng, och klasshäng kommer vi att ha på tisdagar på morgonen och tisdagar på kvällen och torsdagar på, eller jag ska inte säga morgonen, förmiddagen, tisdag förmiddag, torsdag förmiddag och tisdag kväll kommer vi att ha lite klasshäng. Klasshäng funkar på det sättet att ni helt enkelt bara kommer och så snackar vi om någonting inlämningsrelaterat eller något 3D-spelsrelaterat eller tvätttider, eller ja, ni får prata om precis vad ni vill helt enkelt, så är vi där och helt enkelt bara snackar. Det vore ju kul att hålla oss lite till 3D i alla fall, och kanske till och med spel, vad vet jag. Men kom på de här klasshängerna. Det är faktiskt ganska kul, och vi har börjat köra klasshäng i nästan alla kurser som jag är involverad i, och det brukar vara jättemånga som kommer och jättemånga som tycker det är trevligt också. En del kommer på alla och en del kanske jobbar dagtid och bara kommer på kvällspasserna och så vidare. Så kurshängerna, de är starkt att rekommendera. Tiderna finns i schemat också såklart. Vad är det mer vi ska säga? Ja du, i den här kursen, för att recappa lite grann. I den här kursen så ska vi lära oss att göra 3D-spel. Vi ska lära oss det mångfacetterade i att göra 3D-spel. Att göra ett spel själv och testa det själv och lämna in det själv låter lite själviskt. Så gör som så att när ni har kommit en bit på vägen, låt någon annan testa. Bolla lite fram och tillbaka. Varför inte använda kurshängerna till att visa upp lite work in progress och kanske liksom, vad tycker ni? Vad borde jag lägga till här eller vad borde jag lägga till där? Så vi gör en liten, vad ska man säga, team effort av det hela. Så att vi lär av varandra. Så där. Jag tror det var allt jag ville säga till er. Jag hoppas och
Leo också, att ni får en skön tid på kursen, att ni lär er massvis och att ni har det bra under eran tid här. Jag heter Christian och tackar för mig. Hej då!